Så, nu tillbaka här igen. Ska vi se. Fick jag med mig... Nej, klant, jag glömde inte. Okej, då gör vi så här. Vi tar den här. Ja, men det... Okej, då ska vi se. Det verkar vara någon som har spånat här. Det verkar. Sluta med det. Så. Då ska vi se. Om vi sätter en expert-tank här. Och sen så talar vi om för den här att all XP ska ut på den. Nej. All XP ska ut på... Nej. På den sidan. Precis. Så tar vi bort det från den sidan. Så. Jag kan hålla på sen till. Bra. Då skulle vi kunna ta bort den där. Så. Och så tar vi bort den där. Så. Här skulle jag vilja sätta en sten. Men skiter vi. Sen så sätter vi den här. Då över sig. Så. Den sätter vi där. Okej. Och sen så drar vi en liquiduct chunk där. Perfekt. Sen ska vi ha kabel som går där, där, där. Då ska den förhoppningsvis... fylla på där först och sen där. Jag är inte helt säker på det. Däremot så vill vi ha en hink sånt och en sån. Fick jag redan här? Nu. Ta två för säkerhets skull. Så. Okej, nu är den tom. Frågan är om den där får det den behöver. Det ser ju inte jag. Jag har ju inte en susning. Om den här får allt. Det blir ju faktiskt... XP-bubblor, så att den verkar ju få... Ja, vi chansar på att det så det funkar. För att de här verkar man inte kunna sätta in på tröghet, nämligen. Att den ska välja en före en annan. Ja, vi får se. Men nu är det för sig den här full. Okej. Men vi låter det vara så här. Sen så åker vi tillbaka och så försöker vi få det och rinna ut på andra sidan. Så får vi se om det här till slut kan bli något som är värt att spara. Så. Dial. Wow, innan fort innan de slår ihjäl mig. Wow. Så, alltid lika läskigt. Men sen är du tillbaks. Ja, jösses. Ni drakar, ni är inte riktigt kloka. Ni gör lite som ni vill. Så, ja, titta, här har vi den. Tanken är att det där ska rinna in i den där. Det verkar inte göra. Okej. Men, däremot så har vi en... Nej, den var inte här. Åh, var har vi den då? Där. Den här... Den är satt att bara ta emot... Extra Cells Liquid XP. Så nu måste vi tala om den att den ska även ta emot Open Blocks XP. Så nu har vi båda sorterna. Perfekt. Så att den här kommer bara ta emot de två. Och det gör den.
16 000. Och den är tom. Ja, precis. Men vänta nu, grabbar. Vänta nu, grabbar och tjejer. Det finns ju faktiskt någonting som heter spotloader. Spot. En sån där. Och det den gör, det är ju att den bara... Oh, det är 10 stycken dessutom. Den ska ju bara hålla igång en chunk. Chunk eller plunk. Och jag har ju faktiskt en chunk kvar. För här uppe har jag gjort av med 25. Och man har 26 stycken var. Nu ska vi se här. Här kan det bli spännande. Och har vi tur så är så har jag byggt den. Ah shit, det skulle jag såklart ha kollat först. Dum Birk. Nej, flytta på svansen. För problemet är att den här funkar ju inte om ingen är här borta. AFK, det suger ju. Det är i och för sig bra för laggen mot server, men... Jag skulle vilja få in lite mer XP utan att behöva sitta här. Så att om vi är här och så kollar vi... För att den här ser ut att vara större än en chunk. Då trycker vi F9 två gånger. Ja, precis. Jag har byggt en helt jävla snett. Åh, vad dumt. Här skulle jag såklart ha kollat innan. Ja, fast det är klart. Den och den och den kommer fortfarande funka. Och den. Det är inte helt illa pinkat. Men som sagt, jag skulle ha kollat det här innan. Hur är det med maskinerna då? Alla maskiner är innanför förutom den där, så den måste vi flytta på. Okej, flyttar vi på den. Ställer vi den där istället. Så, men... Det är någonting som inte funkar här. Någonting som inte funkar här. Det finns liksom ingen... Och nu tog de där slut också. Ja, här kommer de. Händer något eller? Nej, det gör det inte. För jag fångar upp allting. Nu har det slutat funka. Det var ju tråkigt. Och det är ju för att den här... irriterande. Den åker först in här, sen in där. Aha. Vad gör vi då då? Vad gör vi då då? Skulle kunna sätta igång den där i alla fall. Så. Vad gör vi då? Börja med att stänga av den där. Så. Och sen så slänger vi lite där. Hoppas att det räcker för att få igång apparaten. Japp. Okej. Då måste jag bara komma på något sätt. Få in saker i den där också. Frågan är om det kommer trilla ner tillräckligt mycket för att kunna ha två hoppers. Så att om vi sätter en hopper där också. Och sen kör vi in XP där. Nej, det är ovanpå. Så.
så kanske vi kan få både det ena med det andra. Några åker in i den och några åker in i den. Och ah shit, då åker väl den här. Ja precis, då fångar den upp sånt skit också. Okej, då får vi lösa det med en till kista. Jag har ju en till där borta. Så då kan vi ta... Vi har väl ingen in där, va? Nej. Vad tog mina spotloaders vägen? Där har vi den. Vi tar och sätter vi den en sån... Där! Så borde den i alla fall hålla igång den här chunken. Det får väl duga. Men som sagt... Det är det här man ska kolla innan, så då hade jag kunnat bygga hela den här spåren ner här. Ja. Funkar inte det, eller? Det funkar. Men den här drar mer... Nej, det ligger massor där och väntar. Okej, bra, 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 bra! Gud, vad bra! Då låter den här stå gå en stund. Så ska vi ta och kika på nästa del i projektet. Och varför vi gör det här överhuvudtaget. Och det är nämligen så att vi ska använda Liquid XP:s förtrollningsbord. Ska vi se om vi hinner få tillräckligt med XP för kunna. Ja, men vi har ju 16 hinkar, det räcker inte, men kanske hinner få. Han kommer till draken nu. Eller det samma? Tyckte det var en svart svans när det var samma. Har jag någon ben? Nej. Då ska vi se. Jo, för att... här nere... Vad är det? Shit, pommes frites. Jag måste bara ha en... gold. Ska vi se, vad ska vi ta? Vi tar... Varför? Varför kunde jag inte göra så för? Så. Jo, jag har byggt en förtrollningsstuga. Vilket jag säger, jag kan ta med dem här. Ifall att. Så. Här nere. Inte där och inte där utan här. Går man in här och ta-da! Här har vi en Liquid XP Enchanter. Den behöver hur många bokhyllor som helst. För att göra level 30 så behöver den 60, men jag har 106 bookcases och får max level 53. Men man kan inte använda så många levelar, så jag vet inte riktigt varför det är så. Men det är cool. Här använder man Empty Medallions. Sån här. Lite... järn och en LXP bucket. Om man... Jag kan fylla på den först. 642 Open Blocks XP. Och vi tar... Varför är det så lite för det? För att den där är fel inställd. Ta bort den där och gör den så ställt då. Ingen skillnad. Varför inte då? Det är samma. Det är fastnat. Vad är det här då? Ja, men jag vet inte. Ja, det är ju tanken som är open block. Men det är ju... Åh! Det ska vara så kinkigt. Vi går upp och gör den ny lite snabbt. Det är ju inte det. Innehållet är ju inte det. Tank. Open block. Bla bla bla.
Obsidian. 1, 2, 3, 4. Glass. Så tar vi dem och så kan vi lägga tillbaka dem där. Så. Nej, det var ju där. Åh, sprang förbi. Hittar inte mitt eget hus. Så. Därför att den här maskinen som fyller upp medaljonger behöver 20 hinkar. 20 buckets är det där. Och just nu har vi 6000. Oj, så. 16 000. Plus 7. Och då tar vi den här. Så fyller man på den med Liquid XP. Så. Ja, tjena. Sen tar man den här. Jo, och nu är det så här. Om vi tar den här och sätter den där. Då kommer den här boken att få vissa enchants. Och det kan vara precis vad som helst. Den kan blanda hejvilt. Sådana saker som får plats på svärd eller rustningar och sånt. Då kan det vara svårt att få på den boken på det vapen man vill ha sen. Eller på den prylen. Då kan man styra genom att sätta någonting i hörnet här. Så att om jag till exempel sätter den där. Då kommer det bara bli förtrollningar som har med rustningar att göra. Så, men då försvinner den. För det kostar ju hela den. Men då fick vi Fire Protection, Unbreaking och Thorns. Lite coolt. Så då går man till nästa apparat som är den där. Först kanske vi kan ta med en lilla diamond-rustning här. Så då tar man den rustning som man vill förtrolla. Hur mycket XP har vi? Vi har 5000. Och sen så tar vi boken. Vill vi ha allting här? Unbreaking, Thorns. Unbreaking 1. Det här ska inte gå. Okej, då kan vi behöva ta bort dem där första. Då gör vi så här. Och då gick inte det. Det var väl märkligt. Jag ska nämligen kunna ta bort förtrollningar. Okej, då gick inte det. Kul. Nu ska vi se vad som händer om vi kör den där. Okej, vad kul. Så att om vi sätter i den där. Och den där. Då fick jag Projectile Protection, Unbreaking och Thorns 2 fick jag. Ja, det var inte riktigt det jag hade tänkt mig, men... Ja, då förstår ni hur det funkar i alla fall. Här kombinerar man. Och här kan man separera. Så att hade vi tagit den här boken och tagit alla med för sig, så hade man kunnat göra det på ett mycket bättre sätt än vad jag gjorde nu. Men nu är tanken slut. Det betyder att spotloaden funkar inte. Därför att den här fylls inte på med XP. Vilket gör att den här inte fylls på med XP. Därför att jag har ju... Nej, jag tycker faktiskt att den borde göra det. Så spotloaden funkar inte. Ah, ja. Det var ju tråkigt. Då får väl jag AFK där en liten stund. Och sen så hittar vi på någonting annat. Nästa avsnitt. Kanske förtrolla lite grejer bara för att se vad vi kan hitta på för skoj. Okej. Okay. Ja, så är det. Ses då. Ha det bra. Tjena.